Hej, Niklas här på Rackspecialisten. Jag befinner mig som vanligt i Ledap Stockholm där vi idag har gjort ett playtest av 3 väldigt spännande modeller från Siux. Det är Stupas racket, det är Sanjos racket och så har vi även en liten spännande kontrollvariant. Men jag tänkte så vi slänger oss rakt in med den första modellen. Och då har vi då den som heter Electra ST2. Det här är det racket som Stupa spelar med på VPT-touren. Han spelade med den som heter då Electra ST1, som för er som har koll på den varianten är väldigt lik i designen. Men det här är alltså en uppdaterad variant av den tidigare ST1. Det är ett racket som kommer med en form som är en kombination mellan rund och dropp. Man jobbar med en balans på det här racket som, om man jämför med ST1-varianten, så på den här ST2 så har man flyttat upp den lite. Så den ligger ungefär medel till hög. Så ganska hög balans på racket. Vidare lite om vikten så ligger den på ungefär 355-375 gram. Racket är uppbyggt av kolfiber, 100% i ramen, för att då göra den mer solid, mer påkostad och kommer stå emot stötar och liknande mot väggar lite bättre och få lite bättre hållbarhet. Kollar vi på slagytan så har vi en uppdatering från ST1 till den här ST2, där man har gått ifrån det 12K kolfiber och nu istället jobbar med 15K kolfiber i slagytan. Så helt enkelt blir vi lite styvare i slagytan. Kärnan inuti har man dock gjort lite mjukare jämfört med den tidigare varianten. Vidare lite så har man då de här shockout-dämparna där man valt att applicera dem längst ner i de hålen just från start. De ska då vara till för att då det väl smäller till bollen så kommer den reducera lite vibrationer då det väl kommer ner till handtaget. Då är väl inne på handtaget så är det också väldigt spännande grepp tycker jag som kommer levererade på rakterna från start på de här modellerna. Där vi då har ett, vad ska man säga, det som skårar i det och den är också uppbyggd för att då reducera vibrationer. Så både trevligt utifrån att vara bra för skadeförebyggande men också då tycker jag i alla fall att du inte glider så pass mycket om du svettas mycket om händerna till exempel. Så får du ett väldigt bra och solidt grepp om racket. Vidare utöver det så har vi också den här sandpappersstrukturen på för att ge lite extra touch. Men mest intressant är väl att jag upplevde den här på banan då jag spelade med den. Men jag tycker om man jämför lite mot den tidigare ST1 så tycker jag faktiskt ganska direkt att den här upplevdes något tyngre. Jag tror att det beror på att balansen ligger lite högre upp. Så jag kände ganska direkt att det kändes lite som en högre vikt att svinga runt med helt enkelt. Däremot så kände jag att jag trodde då jag först läste specen på den här med 15K kolfiber, att det var lite mer kolfiber, att den skulle upplevas styvare. Men jag upplevde faktiskt tvärtom att den kändes lite mer förlåtande och lite mer komfortabel i träffkänslan. Så även om det kom lite fel i det defensiva spelet så upplevde den mer förlåtande jämfört med den tidigare varianten. Dock ska sägas att du får ju lite mer fart ifrån den här modellen med tanke på den lite högre balansen. Så i till exempel lobbar och liknande så behövde jag lite tid för att komma in i det och hitta den här precisionen och känslan. Från början flög det lite för mycket för mig, men då du väl har lite tid på banan med den så kommer du komma in i det och kunna hitta bra precision också med den här modellen. Så också en fördel i till exempel när du ska ta över nätet och trycka på. Din motståndare kanske blir lite kort med ett slag och du ska gå på attack så att säga. Så kändes den väldigt kraftfull och jag fick väldigt mycket fart och kraft rent utifrån racket utan att jag själv behövde jobba allt för mycket. Väl i offensiva spelet på volley då det står och har nätet så kändes den väldigt trevlig. Något mer förlåtande som sagt var jämfört med den tidigare. Jag gillade med den tidigare att den kändes väldigt solid. Så det väl kom rätt så fick du en väldigt bra kraft och härlig träffkänsla utifrån det. Den här modellen saknade det lite kanske i, men däremot så fick man ju fördelarna då med att kommer du lite fel så kommer du uppleva den här väldigt mycket mer förlåtande och det blir inte alls lika hårt straffat som det blev med den tidigare varianten. Välj overhead-spelet, du ska smasha på ordentligt i en hård smash och försöka kicka ut den till exempel. Så har vi då det här sandpappret som gör att det blir lite extra rotation på bollen som gör att den sticker ut. Och vi har också med den här lite högre balansen så tycker jag att den svarade väldigt trevligt och jag väl tryckte på. Totalt summerat ett racket som, även om jag då upplevde den lite snällare än tidigare så kanske inte det bästa valet för dig som är helt ny på paddel. För vi jobbar trots allt med kolfiber i racket. Men helt klart ett bra val för dig som är en motionärspelare eller en avancerad spelare som söker ett väldigt allround-racket i sin helhet. Och som då också kanske viktar över lite mer till ett offensivt val skulle jag säga. Och som sagt var också ett grymt val för dig som gillar Stupa som spelare och vill spela med samma racket som han gör på touren. Nästa modell som jag tycker är väldigt spännande är då Electra ST2 Control. Då Stupa skrev på för Siux så var det bara en variant som de släppte, ST1. Men nu släpper man ST2 Control också, så man utvecklar hans serie med rackar helt enkelt. Uppbyggd egentligen på samma typ av sätt om man kollar rent teknologiskt. Med vibrationsdämpningssystemen, 15K slagytan, kolfiber i ramen. Skillnaden här är väl egentligen, som namnet kanske antyder, kanske vi ska gissa att den är helt rund i själva träffytan, eller i formen.
Och sen så har vi speciellt med balansen då, där den tidigare var medel/hög, så upplever jag ändå den här som var låg. Jag är faktiskt lite osäker på om den kommer ligga som medel i specifikationen, men enligt mig i alla fall, så som den kändes på banan här idag, så var den helt klart en topplätt racket. Lite hur den här känns att spela med då, men det är absolut ett mer kontrollorienterat racket. Jag kände som sagt var just det här med vikten redan ganska direkt, bara efter några slag, att det kändes mycket lättare. Det gör ju också att om du snabbt behöver manövrera och komma rätt i bollen, så hade jag väldigt mycket lättare med det här racket jämfört med den vanliga ST2. Här kunde jag på ett snabbare sätt kunna rädda upp en liten jobbig situation och få bollen i banan tillbaka. Kände också i lobben, här hade inga problem första början. Jag kunde slå på lite mer på egen hand och fortfarande få bollen dit jag hade tänkt och ville ha bollen. Även i det lite touchspelet då du ska försöka droppa över bollen eller lägga någon lurig liten placering på dina motståndare, så fick jag lite mer precision med den här modellen. Det jag kanske saknade från bakplan var just det som jag sa att den vanliga ST2 var bra på. Då du ska trycka på och komma framåt och kanske vill ha lite mer tyngd i ditt spel, så saknades det lite i den här modellen. Väl framme vid nät så är det helt klart en variant som mer är för dig som gillar i din volley att vinkla bollen lite mer, kanske lite stoppbollar, jobba mer med placering än de här tunga, ordentliga volleysarna där du spelar väldigt mycket på din kraft. Så är du en spelare som vill ha mycket tyngd och fart, inte det bästa valet, då är det bättre att kika på vanliga ST2. Men är du en spelare som vet mer att du gillar det här lilla mer touchspelet och var en lite luriga, som jag brukar säga, framme vid nät, så är det här helt klart ett bättre val. I overheaden, när du väl trycker på, så svarar det helt okej. Just med tanke på att du ändå har en 15K kolfiber i slagytan, så kommer du få det här lite styvare materialet att leverera ganska mycket fart utifrån det. Men helt klart att då den är lite lättare där fram till och runda utformningen, så kommer du få jobba väldigt mycket mer med att få ut farten jämfört med vanlig ST2. Totalt sett så tycker jag att den här kan kanske erbjudas till en bredare range av spelare. Jag tycker att du som är ganska ny på paddel, likväl motionärspelen eller en duktig spelare som söker väldigt mycket kontroll och precision, vill ha ett relativt styvt racket i alla fall, och då som sagt vet med dig att du vinner mer på dina motståndares misstag eller på att du lägger lite luriga bollar än att du är den som smashar ut bollen och vinner poängen. Sist men inte minst så har vi då Diablo Revolution 2 som är då Sanjos racketval. Vi har haft några varianter här tidigare på sajten som varit helt svarta, som har lite limited edition-utgåvor. Men det här är egentligen det racket som man kommer att spela med under 2023. Väldigt läcker tycker jag, som skiljer sig lite med lite vitt-grått i en häftig typ av färgsättning, färgkommunikation tillsammans. Det är ett rack som kommer med en droppform. Man jobbar med en medelbalans på racket och vikten är likväl som de andra på ungefär 355-375 gram. Det som är speciellt med den här, man har kolfiber i ramen likväl som på de andra. Men själva slagytan här är uppbyggt av 18K silver som de kallar det. 18K silver innebär egentligen att man har tagit ett lager med 18K kolfiber som är då väldigt påkostat och vi oftast finner på de lite mer styvare typerna av racketar och också lite mer dyrare. Men sen så har man också vävt in då lite glasfiber för att mixa upp det och inte göra att den blir allt för tuff mot dig som spelare. Kärnan inuti upplever jag som ungefär en medelhård kärna, kanske lite mer åt det mjukare hållet. Här jobbar man också då vidare med de här shockout-vibrationerna och du har likväl som du hade på de andra modellerna också den här fina och sköna grepplinnan på från start. Men lite den här känns i spelet. Det här var nog det som jag tycker kanske var det mest kraftfulla. Man kan ju diskutera då med ST2 som hade lite högre balans jämfört med den här som är medel. Varför inte den ger mer fart? Men jag tycker faktiskt att den här modellen i bakplan så kändes det som ett riktigt kraftpaket. Jag tycker att den svarade väldigt fint. Jag skulle trycka på, ta nätet och försöka vara offensiv från bakplan. Däremot så hade jag väl kanske lite svårigheter i då touchspelet. Tyckte det var lite svårt att hitta den här perfekta precisionen. Så lite minus för den i det defensiva spelet. Men som sagt var, ska du övervinna nätet, försöka spela med tyngd på dina motståndare, så upplevde den väldigt härlig. Då du väl kommer fram på nätet så har ju absolut dess bästa egenskaper där. Du kunde stå som jag gillar, som kommer från tennisen, och spela med tunga volleys, försöka slå lite med underskruvade slag för att bollen inte ska sticka upp allt för mycket. Vi saknar sandpapperytan här, men jag tycker ändå att den gav så pass mycket tyngd så att jag ändå fick ut väldigt mycket av min offensiva volleyspel. Sen har vi självklart då smashen och overheaden då du väl ska gå på kraft. Där jag utav de här tre modellerna ger den här bäst fördel och det är rack som jag tycker att jag utvann mest typ av fart ifrån det. Så totalt sett ett racket som jag tycker vänds kanske lite mer till backhand-spelaren som är den offensiva pjäsen i laget och som vet med sig att man gillar och går efter att försöka avgöra poängen på att spela med mycket kraft och fart.
Men väldigt trevligt och som sagt var väldigt läcker tycker jag också även det här färgmässigt. Så de har gjort ett bra jobb SIUX med deras nya designer. Som sagt var 3 väldigt spännande modeller. Och har du några frågor om de här modellerna, vilka skulle passa just dig bäst utifrån spelarnivå och spelartyp, kontakta oss som vanligt. Och även om du har några andra paddelrelaterade frågor så är det bara att kontakta oss och guida er så bra det bara går. Annars tackar jag för mig och hoppas att ni fann det här playtestet intressant. Ha det gott!